Så det här måste vara trädgården de talade om. Med huvudena! Det är ju du! Det är du, vem är du? Har du knäckelurarna? Vem? Jag? Nej men, jag. Ja, men så vem är du då? En enkel artist. Inget märkvärdigt. Men det började med att jag följde efter en vit kanin. Vad? Spelar du krocket? Absolut, Ersnål. Men det var länge sedan, så jag... Jag vet inte om jag ens kommer ihåg reglerna. Vi spelar! Klubba! Och Kotte. Ågar. Bravo! Då är det din tur. Bravo! Är något skumt här? Sa du att du var ovan? Nej, nej. Jag har inte spelat på jättelänge. Jag lovar. Är du proffs, eller? Ersmajornäs, det kan vara för att jag spelar golf, du vet. Kolla. Kolla, jag slår på en sån liten vit boll, du vet. Och det gör kanske att jag har en viss kontroll. Golf? Din tur att begynna. Ja, ja. Då slår jag. Bra! Din tur. Men han... Din tur! Men han har väl ett slag kvar? Nej! Jag bestämmer! Då har du alltid övrigt. Du har spelat efter reglerna. Du säger emot mig! Ta in Gil... Jag hugg händet av henne! Thank you.
stick. Försiktigt! Oj, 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 oj. Jag har också en giljotin. Vad heter du? Jag är Vincent Furnier, men min artistnamn är Alice Cooper. Ska du ha en konjak? Nej tack, jag dricker inte sånt. Ah, vad gott. Säker på att du inte ska ha. Det, jag behöver inte. Så ni hugger av huvuden. Jag älskar drama. Horror. Vem högg du huvudet av då? Jag högg huvudet av mig själv. Men gud, så otäckt. Dog du då? Nej, nej. Det var min show. Magi. Jag gör magi. Han högg huvudet av sig själv och ändå lever han. En magiker. Förening. Oh, och till Flamingo-kvintetten också, för den delen. Men du, Radios grönsakstuggande vegetarian, vegan. Ja, för min övertygelse förbjuder mig från att äta levande varelser. Och man ska inte plåga djur. Jag är ett djur. Nej! Jo. Jag tror du behöver kylas ner lite, va? Åh, hej! Åh, nej! Kom nu bara, kom nu då. Nu ska du få... Hörrni, tjejer, stanna, stå still. Ja, jag tänkte. Hörrni, stanna, sluta. Jag har en idé. Vad säger som en lek? Lek? Ja, som när vi var små, syrran och mitt. Vi lekte när vi var små, det var så kul. Jag vet, vi leker bror och breja. Ja, bra, dags att leka nu. Här i vårt trädgård, nu ska vi fånga någon att fråga, vem ska det vara som kan svara på vilken ros vill du ha, vilken ros vill du ha, vilken ros vill du ha.
Det är bara spel till på den här. Blad. Ja, kungen. Ja. Vi kan väl ha fest? Ja! Kan vi dansa?